Jag märkte ju tidigt att jag hade en talang för att måla av. Tyckte det var roligt. Ju mer jag arbetade kände jag ju också att jag var mer och mer fascinerad av ljuset. Hur vi såg, vad vi ser, vad vi är. Det som fascinerar mig var ju ljuset, att man kan lägga 2 olika färger och det skapas ljus. Och det blev väldigt naturligt för mig att reducera uttrycket, att skala bort allting som kändes oväsentligt, utan bara koncentrera mig på det som jag verkligen ville berätta om. Jag gillar ju verkligen det här med ditt måleri alltså just hur du redovisar de här kanterna på det här tydliga överlappande målade lagren. Så jag föreställer mig att när du upptäckte det, att det måste ha varit en häftig upplevelse. Det var väldigt, väldigt fint att se att jag kunde göra så tunna lager som kunde man upplevde nästan levitera, så kom jag ut i rummet. Kommer ihåg när jag började göra sådär. Jag fick ingen fokus på ytan, det var ju som ofokuserat, så att jag kom... Ja, den där oskärpan. Ja, oskärpa, precis som det vore en kamera som det var i ofokus. Det var nästan fascinerande men också väldigt, nästan obehagligt. Det blir sådana enorma kontraster mellan det där och... Men illusionen är inte så viktig, utan det är egentligen att fånga vår uppmärksamhet på vad som händer här i rummet. Och i det där verket blir det ju extremt tydliga, distinkta sidor, ytor, ett rum som är väldigt tydligt. De där ska vi ha 3 till, minst. Som en serie. Det skulle faktiskt vara. Det känner jag väldigt tydligt nu. Alltså. Jag ska börja med det med omedelbart faktiskt. Nu är det bra skugga. Och pinnar. Den här verkliga skuggan som tonar ut till absolut ingenting. Eller allt. Den bara tonar ut i ljus. Den är lite sned. Jag ska se. Prova det så då. Ja, just att det blir en 3:e färg här. Älskar jag. Jag arbetar ju ofta med objekt som agerar med rummet. Med det befintliga ljuset.
genom ljusreflektioner eller skuggbildningar. Jag målar gärna på väggen skuggor och hela tiden så arbetar jag otroligt lågmält och med små nyanser. Och det här är ju också för att leda oss in i en perception. Att väcka vår uppmärksamhet på vad som händer just nu, just här. I mina plana målningar så arbetar jag ofta med många tunna hinnor av oljefärg, transparenta hinnor som man ser igenom. Och på så sätt anar man någonting under ytan. Och det upplever jag som någonting väldigt sublimt och spännande. Ja, med mina verk så vill jag ju leda betraktaren in i en närvaro. Där allting blir väldigt tydligt och klart. Där vi ser allting väldigt tydligt. En skärpt perception där en fläck på golvet plötsligt kan bli hur sublim som helst. Och jag brinner verkligen för att ge betraktaren den här igenkänningen av att vi verkligen har, eller att vi verkligen lever i denna sublima verklighet. Så man kan säga att mina verk påminner oss om den storheten.